Att du är frisk och mår bra är en av de viktigaste förutsättningarna för ett hållbart arbetsliv. Därför har vi tagit fram Skandia tjänstepension med hälsa. En tjänstepension med kostnadsfri hälsoförsäkring som hjälper dig bygga grunden till en trygg pension samtidigt som du håller dig frisk på vägen dit. Skulle du må dåligt eller riskera framtida sjukskrivning får du förebyggande hjälp snabbt. Till exempel genom samtalsstöd, sjukgymnastik eller bedömning av specialistläkare. Du kan även komplettera med en vårdförsäkring som garanterar snabb vård och operation inom 20 dagar. Allt för att du ska bli frisk och snabbt må bättre. Om du faktiskt skulle behöva sjukskriva dig kan du få extra ersättning utöver Försäkringskassans vanliga bidrag. Att få hjälp i rätt tid är avgörande för att undvika ohälsa och sjukskrivningar. Idag ser vi att 8 av 10 söker hjälp tidigt. Och genom vårt arbete med förebyggande hälsoinsatser har vi tillsammans med våra kunder lyckats minska antalet sjukskrivningar kraftigt. Tillsammans kan vi flytta fokus från reaktiv till förebyggande vård och minska risken för sjukskrivningar. Något som i förlängningen bidrar till mer lönsamma företag med lägre kostnader och högre produktivitet. Bra för dig. Bra för företaget och bra för samhället. Tillsammans tar vi ansvar för friskare företag och ett hållbart arbetsliv. Välkommen till Skandia!